De flesta utländska kunderna, de tror att vi driver med dem och skrattar åt oss. Och de svenska kunderna vill köpa här och tycker att det är helt vansinnigt att vi inte får sälja på gården. Är det viktigt att ni får sälja här? Ja, det är det såklart. Det är ju varje dag jag nekar väldigt många kunder att köpa vårt vin. Och vi skulle kunna plantera ut mycket mer vin om vi hade fått lov att sälja på gården. Tror du att det här är slutet på alkoholmonopolet? Jag hoppas det.